I denna film ska jag förklara hur man döper apparater, alltså tänkande saker. Det döps enligt funktionsaspekten. Det kommer alltså få ett lika med i början av referensbeteckningen. Det innebär att det blir lätt att se vilka apparater som hör ihop med varandra. Jag kommer också visa ett par exempel med passagesystem och inbrottslarm. Här ser vi ett översiktsschema över ett litet passagesystem med bara en dörrmiljö. Det första vi ska göra är att titta i bilaga B som ingår i standarden. Bilaga B innehåller en lista med olika telesystem och dess olika koder. Här har vi bilaga B. Jag har inte tagit med alla olika systemen, men det vanligaste är med i alla fall. Eftersom vi nu i exemplet ska jobba med passagesystem letar vi reda på det i listan och finner att det står passerkontroll och att koden är H4. Alla apparater ska alltså börja med lika med H4. Centralens beteckning blir då lika med H4. Även kortläsaren kommer att heta lika med H4. Naturligtvis är det så att inga referensbeteckningar får vara lika, så det måste till mer efter lika med H4. Då får vi titta i bilaga A. Bilaga A består av tre sidor, dessa två sidor och den här sidan. Bilaga A innehåller olika typer av apparater som här benämns som objekt. Varje objektstyp får en egen kod. I kolumnen till höger står det några exempel på vad som kan vara en viss objektstyp. I den här högerkolumnen och i den här högerkolumnen. Om vi vill börja med att hitta centralen i vårt passersystem så letar vi bland exemplen här till höger. Pekskärm, avkännare, kortläsare, bandspelare, minne, ljusarmatur, säkring, solceller, centralutrustning. När man hittat det man tror är rätt går man till vänster och tittar. Det är någonting som ska fördröja, koppla, styra. Det låter rätt. Då går man ytterligare till vänster. Den ska behandla signaler och information. Det låter som vår centralutrustning. Koden är K. Så vårt passersystems centralutrustning kommer att heta lika med H4 K. Efter K sätter vi ett löpnummer, lämpligen 1. Centralens kompletta referensbeteckning blir lika med H4 K1. Vill vi hitta vår kortläsare går vi in i bilaga A igen. Pekskärm, avkännare, givare, kortläsare. Vi går till vänster och ser att den ska känna, mäta, övervaka. Låter som vår kortläsare. Koden blir B. Plus ett löpnummer. Referensbeteckningen för kortläsaren blir alltså lika med H4B1. På samma sätt hittar vi vidare nätdelen. Lika med H4. Och vi kommer att hitta i bilaga att den ligger på T. Och en etta i löpnummer. Helslutbläcket blir lika med H4M1. På det här sättet kan vi hitta alla våra ingående delar i våra system. Även utpasseringsbrytare och magnetkontakter. Nu vidare till nästa exempel. Här har vi ett system med två dörrmiljöer som är sammankopplade och ingår i samma dokumentation. Då kan man göra på ett lite annorlunda sätt om man vill. Centralerna får som innan lika med H4 K1 lika med H4 K2. Löpnumren måste naturligtvis öka ett steg så att inga referensbeteckningar blir lika. Nätdelen som har koden T skulle kunna heta lika med H4T1 och den andra skulle kunna heta lika med H4T2. Men för att tydligt visa vilken nätdel som hör ihop med vilken central är det bättre att göra så här. Den här får lika med H4K1T1. Den ingår i passagekontrollsystem,
Den sitter ihop med centralen K1. Och det är en nätdel som vi har löpnummer 1 på. Den andra nätdelen får då lika med H4 K2 T1. Ingår i passagekontroll. Sitter ihop med centralutrustningen K2 och en nätdel nummer 1. Nu kan det vara en etta där och en etta där. Eftersom den här ingår i K1 och den här ingår i K2 så blir referensbeteckningarna olika. På liknande sätt blir det till kortläsare. Lika med H4, K1, B1. Lika med H4, K2, B1. Etslutbläcken blir lika med H4, K1, M1. Och lika med H4, K2, M1. Alla sakerna som ingår i dörrmiljö 1 har K1 i sig. Man kan se att alla sakerna hör ihop. Alla sakerna som ingår i dörrmiljö 2 har K2 i sig. Man kan se att de hör ihop. Sista exemplet handlar om inbrottslarm. Vi behöver veta koden för inbrottslarm och får då titta i bilaga B. Inbrottslarm hittar vi här och den får koden H2. Alla sakerna ska lika med H2 i början. Vi kommer ihåg att K är koden för central och löpnummer 1. Så centralen får lika med H2 K1. För att hitta koden till manöver går vi in i bilaga A. Pekskärm, avkännare, givare, kortläsare, ljusarmatur, centralutrustning och så vidare. Och till slut så kommer vi ner till mus, tangentbord, omkopplare, manöverpanel. Vi går till vänster för att se om det stämmer. Den ska påverka och styra manuellt. Omvandlar manuell operation till en signal för vidare bearbetning. Det låter som vår manöverpanel. Koden blir S. Lika med H2 för det ingår inbrottslarmet. Och S och vi har bara en så koden blir S1. Vill vi också ha med sirenen. Lika med H2. Vi tittar återigen i bilaga A. Vi letar på och kommer upp hit. Akustisk larmsignal. Den ska larma. Informera. Presentera information. AP är koden. Lika med H2 P1. På liknande sätt hittar ni IAD-detektorer och magnetkontakter.